göra ett tag också. Mm. Eva, jag kan inte klippa runda. Det gör ingenting. Formen kan ju få avgöra vad det ska bli för någonting, va? Där har vi den. Då kan det här bli en... Den tar det. Oh, titta, då kan det här bli en fjäril. Fjärilsbrosch. Ja, det blir ju jättebra. Ja. Vad gör du för något? Jo, nu markerar jag hur långt jag ska klippa in på den här säkerhetsnålen här. Om du nu tittar noga, så du kan göra likadant sen. Nu klipper jag in ett jack från det här hållet. Så. Och ett från andra hållet. Så där. Så. Jag klipper liksom bara i den ena. Så klipper du bara i den ena? Mm. Vi får se sen. Här. Ska jag se om jag får säkerhetsnålen. Jo. Nu är det säkerhetsnålen där. Ja, titta. Mm. Det är det som gör att det blir en brosch. Just det, det kan man säga. Men nu vill man ju inte att den där nålen ska synas där. Nej, det är ju inget. Då kan du klistra på den där andra där. Just precis. Ja, vad bra. Vad så det var tänkt också. Ja, just det. Sådär. Så. Åh, titta vad fint. Ja, det är en bra början i alla fall. Mm. Och så tar vi och limmar lite till. Sådär. Och nu tar vi en litet guldband. Och lite pärlopaljetter. Oj, säkerhetsnål till. Den ska vi inte ha. Så. Nu är första broschen färdig. Oj, vilken fin. Ja. Vi gör flera broscher. Ja, det gör vi. Mm. Du kan klippa det där med nålen. Jaha. Så klipper jag dem. Klipper jag fjärilar. Jaha. Det är ju som en fabrik då. Ja. Och just det. Det är det också. Det här är vårt jobb. Broschfabrik? Ja. Ja, vad kul. Göra broscher. Vilket roligt jobb, va? Ja, visst är det. Mm. Och på rasterna, vet du vad vi gör då? Nej. Då kan vi titta på film. Ja. Vill du se en dansfilm? Ja. Ja. Det gör vi. Flex och streck. Eva, ja. Tror du att jag kan börja hos Ramona? Det kan du säkert. Det kan du tror? Säkert. Ja, då. För dans är det roligaste jag vet. Mm. Tycker du jag ska göra på den här? Ja. Gör en sån där. En sån? Nej, en sån. En sån? En sån. Ja, jag försöker. Sådär. Du, om man har flera broscher som likadana, skulle man kunna ha det som klubbmärken. Klubbmärken? Mm. Ja, alltså det är, om man har en klubb, så alla som är med i den klubben har likadana broscher. Så vet man, eller märken då, så vet man att de tillhör den klubben. Ja. Ja, vi gör en klubb, Eva. Nej, men vi jobbar ju här på fabriken. Ja, men vi har slutat idag. Alltså, har vi? Ja. Jaha. Ja, men då kan vi starta en klubb. Ja, just. Vad ska vi ha för märke då? De här. Den. Ska vi ha det som märke? Mm. Klubbmärke. Nej. Det ska stå B på dem. B? Ja. Aha. Då vet jag. B som är björne, va? Nej. Inte. Vad står B för då? Bussig. Bussig. Ja, bussiga klubben. Ja, vi ska ha bussiga klubben märke. Ja, bra. Ja. Bussiga klubben. Här har vi B. Ja. Ja, den där tror jag då. Jag har det här. Nej, men du kan inte bara sätta den på så där. Du måste ju visa att du är bussig också. Jaha, så man måste genomgå någon slags prov. Ja, just. Ja. Hej, Eva. Vad gör du nu då? Ja. Jag har ramlat. Nej, men. Oj. Ska jag hjälpa dig upp? Ja, du kommer där borta på promenad. Jaha. Och så har jag ramlat. Ja, jag tror jag förstår. Ja. Kan jag komma nu? Ja, nu kan. Aj. Oj. Aj. Nej, men oj, här ligger en björn. Ja. Nej, men hur är det fatt här?
Hur är det? Nej. Hjälp. Så måste jag hjälpa. Ja, men det är klart jag måste hjälpa er upp. Så där, hur känns det nu då? Det känns bra. Ja, vad bra. Och det var bussigt utav det. Ja. Och nu får du får bli den första medlemmen i bussiga klubben. Ja, vad trevligt. Vad har vi svar? Då får du... Nej, men Hugo. Står du på broscherna? Det får man ju inte göra. Får du stå där borta? Nej, jag tar det här. Den. Ska jag sätta det där? Ja, just. Ja. Jag vet. Eller vad ska jag sätta? Jag vet inte vad jag ska sätta min heller. Ja, men stopp där. Du får inte heller bara ta ett märke. Jo, jag du ska också genomgå ett slags prov. Men jag behöver inte. Jo, det behöver du. Visst, det kom nu. Jag tror jag kommer på någonting här. Stå alldeles still här. Ska jag hämta lite saker. Du står still, va? Ja. Kom det fel? Eva! Ja. Eva, kom! Eva, det är Felix! Felix? Ja. Vadå? Där! Jaha! Vilken busig hund! Ja, det är ju så där med hundar, vet du. Mm. Så, där får du den där. Ja. Men vad skräpig du är! Va? Vad skräpig du är! Jag är skräpig! Ja. Sådär! Nu du, min lilla vän, ska vi se om du är tillräckligt bussig för att vara med i bussiga klubben. Ja, just. Här har jag en brosch. Mm. Och den har jag nu tappat. Så där. Här ligger den. Så. Och nu är du ute på promenad. Ja. Ja, ska vi se. Promenad. Så, och jag har tappat promenad. Min brosch. Oj. Promenad. Min rygg. Hallå. Skulle ni... Hallå, jag har tappat min brosch. Jag har tappat min... Den ligger där. Jag promenerar. Hallå. Hörde du på det där sättet kan det nog inte bli tal om de bussiga klubben, märker inte. Björne. Förlåt. Jag glömde bort. Tack. Det var bussigt. Har vi svar? Det var bussigt. Då ska vi se. Så. Ska vi se om inte du ska få ett litet märke här. Hugo, står du på märkena nu igen? Nej, men. Du står där. Så här. Ska vi se. Och här får du. Så. Biligt. Nu är vi två medlemmar i bussiga klubben. Ja. Det firar vi med en film, tycker jag. Ja, det gör vi. Stackars Stellans bro. Du, ska vi ha fler medlemmar i den här klubben? Fler? Ja, det kan ju vara ganska många i en klubb. Ja. Hugo kan vara med. Ja, du. Ja. Det är förstås därför han har stått här hela tiden. Vill du bli medlem i klubben? Nej, förresten. Han är nog lite för busig. Alltså, tycker du det? Ja. Ja, då kan vi ta någon annan. Nu, Eva, han kan få vara med i busiga klubben. Busiga? Ja, det passar väl bra. Ja, B som är busig då alltså. Ja. Jättebra. Nu blir du väl glad, Hugo. När du får vara med i busiga klubben. Här. Snigel, kom. Du får också vara med. Snigel var med. B. Varsågod.